Hallåjsan! I denna videon kommer vara Beauty Things I Suck At. Och det är ju då, om ni inte kan engelska, skönhetsgrejer som jag är jättedålig på. Och detta är då en tag som går runt. Och jag, nu kommer jag inte på vad hon som skapade taggen heter. Men jag blev inte taggad av någon. Men jag gör taggen ändå. Men strunt samma, jag gör taggen ändå. Och det är inga frågor i denna taggen, så om ni tycker detta var en bra video, snälla lämna ett videosvar där ni gör den här taggen. Och om ni inte gör videos, skriv bara i kommentarerna några skönhetsgrejer som ni är väldigt dåliga på. Och jag har 5 grejer här som jag tänkte förklara och berätta om. Den första är ansiktsvård och rent generellt, jag är bara dålig. Jag har blivit bättre nu på senaste tiden, men eller typ sen 2013 började. Men alltså, jag har liksom, jag bara kör toner på kvällen och sätter på en ansiktskräm på dagen. Det är typ i princip det. Och så använder jag typ läppbalsam och sånt. Alltså, jag vet att, och jag tar bort mitt smink och sånt också på kvällen. Jag vet att jag är jättedålig på det, men ja, det, jag kan bara inte hjälpa det. Och nästa är att böja ögonfransarna. Jag vet inte varför jag är så dålig på det. Jag gör det liksom varje dag. Antingen så kommer det ju jättemycket hud med eller lite hud med. Eller så missar man halva, alltså fransraden. Eller så. Och jag vet inte vad som är fel med mina ögonfransar på detta öga. Men liksom, där är alltid typ någonstans emellan mitten och typ den sidan. Den liksom missar. Men det får med, alltså det är ett litet parti det alltid missar. Och jag blir så arg. För det tar flera minuter att bara böja ögonfransarna. Och det känns som det borde vara så lätt. Men jag suger på det. Nästa grej är att måla naglarna på fel hand. Det känns som alla kommer ta med detta. För att det är riktigt svårt. Man är ju högerhänt eller vänsterhänt. Och då blir det svårt att göra det på den andra. Men jag är så fruktansvärt dålig. Ja, alltså jag är ändå helt okej på att måla naglarna på andra eller på min vänstra hand. Vänstra hand blir alltid jättefin. Men så mina naglar brukar vara genomskinliga. Om jag verkligen inte försöker anstränga mig eller så om någon annan har tid att göra det på mig för att ja, jag orkar inte. Det är typ det. Och det här med att matcha väskor till vad man har på sig, det är inte min grej. Jag är ganska bra på att matcha skor och smycken, men väskor, alltså jag har ingen aning om vad väskor passar till och så. Det är bara inte min grej, det finns folk som är mycket bättre på det än mig. Matcha väskor kan jag inte, ingen har någonsin lärt mig hur man gör och jag bara vet inte hur man gör liksom, så det blir alltid helt kaos. Så det slutar oftast med att jag bara tar min vanliga väska så får det liksom se ut som det gör. Ja. Den sista grejen är att sätta upp en knut i håret. Alltså helt vanlig knut. Alltså jag har ganska långt hår. Men det finns folk på YouTube som har ännu längre hår än mig som ändå kan sätta upp sitt hår i jättefina knutar. Jag kan göra en braided bun som jag kallar det. Och det är att man liksom flätar håret sen sätter upp din knut. Skriv i kommentaren om ni vill att jag ska göra tutorial på det. För det kan jag jättegärna göra. Men om jag har knut så är det en braided bun. Eller om en sån här hårdonut. Jag kan bara liksom inte sätta upp mitt hår så. Alltså det sticker alltid ut överallt och den är jätteostadig. Och, alltså jag är ändå, men det har liksom aldrig varit min grej. Samma sak med att sätta upp luggen. Jag har typ lärt mig det lite nu, men det ser fortfarande ganska hemskt ut tycker jag, men ja. Hoppas ni gillade den här videon och så fick ni veta grejer som jag kanske inte är så bra på när det gäller skönhet, fast min kanal är en skönhet. Men jag hoppas att ni gillade videon och kommentera om ni har frågor eller något, om ni undrar. Och som sagt, gör gärna den här taggen för jag skulle älska att säga det. Jag bara sett folk som gör det på engelska. Men vi ses snart. Hejdå!